Saker och ting började falla på plats. Från ryska polisen fick vi uppgifter om att tributyltenn allmänt används i bottenfärger i före detta Sovjetunionens flotta. Experten som undersökt Harrys gamla dator lyckades skriva fram en bit av en fil på hårddisken som innehöll en rapport om tributyltennets effekt på havets djur, fiskar, musslor och blötdjur. På anstalten för veterinärmedicin och livsmedel berättade man att Micke Sjöberg under början av hösten förhört sig om de mussel- och ejderprover som Harry Immonen kommit in med. Varför Johan Merivara hade gömt giftfärgstunnor på Rödskär hade jag svårt att förstå. Hade det varit ett mellanlager dit Litauen hade tagit färgerna för att packa om dem? Hade de förbrukade tunnorna utan omsvep dumpats vid Rödskär? Joha hade tagit en sanslös risk när han började sälja giftfärger till utlandet som miljövänliga produkter. Hade han trott att man i Litauen inte skulle undersöka färgerna så noggrant? Kanske kunde Micke svara på de här frågorna. I taxfreen på flygplatsen köpte jag en flaska Lafroy och en flygplansformad mjukisleksak till Lida. Kvällsflyget fick mig inte att må illa. Strålarna från den sjunkande solen träffade vattnet nästan horisontellt. De tecknade gyllene broar från ett skär till det andra. Så småningom vann skymningen kampen om havets herravälde. Vid mellanlandningen på Åbo flygplats var det redan mörkt.